Hej och välkommen till Mr. Fallet Twice. Det blir lite svart skärm för er, men hoppas det går bra. Men ja, idag tänkte vi köra lite Egg Wars och ja. Som ni kanske ser nu har vi med oss Zlatibi. Hej. Nice. Men tar vi uppdatera Iron först? Yep, uppdatera Iron först. Och det är Egg Wars. Alltså, lägg lite Iron till mig. Lägg lite Iron. Okej, han står. Ja, det går ut på att man ska skydda sitt ägg. Ja, och förstöra andras ägg. Ja, det kan jag säga förresten. Sorry. Alltså, den vet. Alltså, du står själv där. Så kommer alla till mig. Really? Nej, men ingen får ta mitt Iron. Nej. Det är mitt eget Iron. För kommer, du kan ta. Nej, vänta, jag ska bygga upp en liten bas framför vår sån här. Och det här är då ägget som skyddar, det är ett Ender Dragon ägg. Så ja. Jag gör armor till dig då. Ja. Så, ja. Och det då, det jag kommer göra för den mesta delen är nog att protekta vår vårt ägg och göra sån saker. Däremot så P kommer bara PvP, ja. Han kan alltså. Men egentligen skulle man kunna säga så här att vet du, jag gör det jag är bra på, han gör det han är bra på. Det är typ så. Eller lite. Ja. För, men du kan ju singa med till mitten om du vill. Ja, liksom. För det är alltid bra för ja, jag kan inte lite diamonds. I lite mitten finns diamonds. Saker, liksom. Lite olika saker om du lite förstår vad jag menar. Lite olika saker liksom. Vad fan ska man säga? Lite kemiska reaktioner. Alltså, den är inte ens bra! Den är så jädra bra. Fyfan. Okej, jag behöver ett stensvärd. Varför bygger jag det inte i mitten i början? Jag fattar inte. What? Hur? Alla? Men obsidian? På vår? Nej, nice, okay. Någon som gillar protektor då. Ja, då är vi två. Fan skönt. Då kanske inte du behöver göra det så mycket lika. Kan du hänga med ut i PvP? Men gör ett svärd, kom efter mig sen. Ja, gör ett stensvärd. Okej, för att vilja ska bli lite bättre så hänger jag med lite BM, lite P. Jag behöver mer blocks. Japp, jag håller på att hämta lite iron här och jag fick 23. Så det kommer ungefär bli 46 sådana. Det kan bli hur långt som helst. Men det kan ju vara sådana som kämpar. Okej, 46 blir det. Fuck off. Men ja, så let's bygga in. Bygg bara rakt, bygg rakt där, alltså bygg ut, bygg inte, alltså ja. Hur mycket har du? Jag har 50. Left. Så. Spring in i mitten och kytta dem. Let's vi ska ta över mitten, vi ska inte gå därifrån förrän han kommer till attack. Typ 20 diamonds var. Hoppa in här bara och döda alla som du ser. Let's slakta! Yeah! Här nere är det en massa. Guld! Diamond! Diamond! Det är bara att ta dem som kommer. Diamond! Bara ta sönder dem, om inte jag börjar lagga. Diamonds. Jag hoppas inte. Har du mat? Nej. Ah! Dumbass. Fuck också. Men jag kan inte springa ner. Okej, men jag kommer med mat. Jag lämnar sakerna på diamond-generatorn. Och de som vill bråka med mig. What? Hur kan du redan haft det? Hur mycket diamond har du? 8. Ja, alltså, men den längst upp i mitten, den är bäst. Finns det där? Nej, fuck. Fuck. Ta den eller dör. Ja. Snyggt, för det kommer fler. Jag gör massa såna stekar. Så. Den där delen. Det är nog. Ja, det är nog bäst. Jag gör nog det. Visst. Så den är igång. Så om du vill hämta där med så hem hos oss liksom. Ja, men det är den som är här. Okej. Okay. Döder de eller? Vi är blå, va? Ja, där vi. Grön, röd, blå. En gula nere, jag tar den. Jag vet. Kom här då. Kom till mig. Kom till pappa. Det blir dålig stämning nu, men okej. Okay. Så kom här till mig och jag alltså, Skype. Ja, jag vet, jag är också nere. Nej, gå ner. Här. Den gröna. Kom, ge mig mina stekar. Jag kastar dem till dig. Ja, nice. Nej, jag blir sönderslagen. Yes. Okej, nu ska jag stå här och regga lite.
Alla det gröna nere, för ska vi ta han tillsammans eller? Gå på han bara, gå på han, gå på han, gå på han. Snyggt. Du kan ta så, eller jag tar. Ja. Jag går inte mina 11 diamonds. Yes. I got the diamonds, I got the light. Okay, jag behöver... Ska vi ta sönder någon eller? En diamant till. Jag vet inte. Jag har snart 20 diamanter. Kanske att den. Danke. Danke. Danke schön. Danke schön, ja. Det betyder tack så mycket på oss, du vet. Yes. Det är inte som. Det. Så jag går till tillbaka yes. Då. Ah, PvP king. Vår bas är fylld av obsidian. Ja, vad grymt. Men Felix, ska du också ha lite armor då eller? Så vad är du? Ska jag göra varsin... Ah, hur mycket diamonds har du? 15. Ja, ah, men då gör jag inget till dig. Tar jag den som är här. Det går 5 till. Okej, det där var too expensive för mig. Jag känner mina dåliga saker. Har jag det med bow? Det har jag. Det har jag. Ska jag ta det eller? Jag kör poweret. Jag kör punch. Yep. Poweret är dyrare för det är mycket bättre. Som jag. Men jag gör... Ja, men det måste finnas en anledning för att det är dyrare liksom. Ja, men det är ju vad man tycker. Det kan inte bara vara dyrare för att det är dyrare. Ja, men alltså, jag gillar ju min punch så man skjuter av alla. Deras namn. Ja, jag gillar döda folk. Nej. Jag gör det. Ej, kan du göra en pick? Vänta, jag måste gå tillbaka ändå. För jag behöver mat. Ja. Uff, 6 diamonds. Ska vi ta gula? De är ganska stackade. Så behöver en tools pickaxe. De gula är ganska stackade. Så, vadå stackade? What? Okej, där fick jag lite... Har du pickaxes? Min Minecraft flög ut. Jag har en pickaxe. Kan du göra en till? Ja, men jag behöver inte den alltså, vi kan ta den. Okej. Okay. Vi kan attacka det tillsammans. Okej, vi går på dem här då. Jag tror inte de har någon bow alltså. Oj, jävlar. Så är det där. Men det! Please! Slå sönder han bara, slå sönder han. Snyggt. Han gula här med full stack. Vi står här. En har full iron av dem. Nej, de har ju spawn protection. De kan slå sönder oss. Fuck it. Ja då! Ja då! Ja! Ja, glas. Let's kill them. Ah, ja, jag kommer. Du får skydda mig! Jag dör! Oj, jag slår dig. Du slår fan inte ner mig va? Ej, vänta lite, bara ta det lugnt. Jag dör. Nej, just nu. Jag har deras ägg. Ja, nice. Bara slå sönder dem. Ja, jag har bara dött. Där. Nej, en kvar här. Snyggt. Nice, okej. Vad är det att köpa saker? Jag köper en picka som jag kallar. Gör det, men jag måste springa tillbaka och köpa mat. Yep. Lite jag har köpt 3 morötter. Men det är bra att ta ut ett team. Det är bara 2 kvar. Och det är kakor där. Party är det ju. Fan vad gott. Snälla ramla ner. Snälla! Go and suicide your... Pig asshole. Va? Nej, men... Vem säger så? Jag har fishen i 3. Sen har vi lite... Bara så du vet, rör dig i mitten.
Ja, jag vet, jag kommer här snart. Ska Han bara hade diamonds, jag dödade han. Det är bra. Jag ska bara hämta lite mer guld. Nio, jag behöver en till då. Så jag behöver guldäpplen så jag kan ta sönder dem i små bitar. Det är bra. Ja, ja. Det är bra, eller? Jag vill bara få ut bält ur halsen. Och som ni, visst har vi kanske någon hör att jag är revigild. Ja, du. Första gången. Någon förstår det. Ja. Yes. Okej, okay, nu vill jag ha på den här. Den här. Skjuta röra. Vi går på någon annans bas först, istället. Okej, ja, det är smartare. Ja, du skyddar mig. Har du någon pilbugge? Har du någon pilat mig? Du är skyddan. Du är den som bara slår sönder dem. Aj, han! Bakom! Aj! Du har ett slag kvar. Ett slag kvar? Ja, på han. Japp. Yep. Bara så att du vet. Was shoot by what? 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 Va? Nej, hur? Va? Nej, va? Va? I don't understand this, guys. I don't understand this. Spring! Spring! Run, run for your life. Run, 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 run. Och ni vill se mig i sån här avsnitt så glöm inte att det med. Åh, ni är döda! Snyggt där. Åh, fick du rödas? Nej! Skit, jag dog! Åh, ja. Det är bara döda dem nu alltså. De är liksom... Seriöst, när man har full iron... När man har full iron armor så ska man försöka gå hem till diamonds. Nej, tänkte jag inte det. Jag ska bara... Ja, egentligen, jag ska gå in... Och den här videon hoppas jag blev ganska bra kvalitet på. För... Jag lägger ganska mycket tid på den här, så... Japp. Ey, kan du vara där nere och döda den? För det är... Oh shit. Där är lugnt. Ja! Så, det är mig! Han hade guld! Ey, akta! Wow. Jag drar. Nej, gör inte det! Han laggar! Kom igen, skynda! Jag slår han just med diamonds. Ja. Tack. Is good. Ey, vi kämpar här inne då så att vi... Ey, det är en till här. Det är en till i mitten. Ja, men jag går tillbaka svar då. Jag behöver diamonds. Han är precis bakom dig bara så du vet så. Om du inte vill det så kanske... Vadå? Nej, det är en annan kille i så fall. Det är två stycken i mitten som är... Blå. Jag har ingen sak just nu. Jag bara står här för att få... What? Level vår diamond generator är redan maxlevelad. Va? Japp. Yep. Det är rätt bra. Jag behöver köpa, vad är det jag behöver köpa? Jag behöver köpa den bowen, fin bow. Sen behöver jag köpa den bowen, lite pilbågar, lite pilbågar. Ja, lite pilbågar. Oj, det behövde jag. Lite pilbågar. Lite pilbågar, lite ris och lite kebab. Med sås på, annars blir det bara fail. Eller hur? Ja. Du kan inte vara sån, Felix. Lite vitlökssås, lite Felix ketchup och lite Johnny sauce. Felix ketchup, det är det bästa. Ja då. Is good. Is good, my friend. Is good, my hasten. Vad var det jag skulle köpa? Jag har 36 iron och då ska jag köpa... Alltså, vad ska jag köpa? Ja. Matbomb. Nej! Kyss mitt arsle. Nej, det ska ni inte göra. Tyst. Han är röd här inne i mitten. Och om jag kan släga han här. Jag ska bara locka ut han på halis. Det var roligt. Okej. Okay. Ah! Alltså! Nja. Alltså, jag var mitt i luften över att hoppa över. Ja. Gissa vad jag... Bara de inte sa vad fäller gör då.
Han står och ställer sig och käkar sin morot i luften så hans fart blir stannad. Och då skulle du väl lika Superman annars då och han flyga. Dör med alla sina saker. Och det blir kaos. Chaos in the chaos, house. Chaos, chaos. Jag behöver 12 stycken diamonds. En till här nu. Så den är bara guld jag ska spara. Så ja, behöver jag har jag en punch den bow svärdet. Jag behöver den så. Och sen så ska jag köpa lite mat. Jag köper en liten köttbulle med en stek på och en liten lite läder. Lite läder. Ja, lite läder. Första. Snajsigt, najsigt. Sen om vi ska säga. Om du tar gröt i munnen så pratar du inte tyska. Och så måste du skrika, annars är det ingen idé. Jät! Jät. Nej. Alltså jag har inte gjort det än då. På tyskan. Det är när jag ska säga nein. Då ska man skrika på tyskan. Nein. Jag tycker inte det är jät. Nej, nein. Det är tyski. Nej, det är ryski. Och en till. Go turn around. Brurur. Wow! Barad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 
I need more arrows, cause they are too good for me. Archery. Svärd. En sån behöver jag. Och lite pilar. Så, nu har jag 50 pilar, lite guldäpplen. Jag har 10 pilar. Eller jag bara glömde göra maten också, som det var det jag kom hit för. Jag köpte pilbågar, jag köpte armor, jag köpte... Jag köpte guldäpple, jag köpte... Okej, nu. Vem tar, ska vi ta grön eller ska vi bara ta och utplåna, utrota de grida, röda med nu? Oj. Tog bra Sverige för mig. Kolla nu. Kolla klatsch momento. De vet inte vad det betyder. Klatsch momento. Hopp! Har han ner? Jag vet, tog han, jag sa ju klart momento. Han har en bilblock förresten. Gul är död. Nej, så kan gå lite andra saker. För jag behöver lite blocks, för jag har inga blocks. Gröna alltså, de fegaste töntarna i stan. Man får inte säga tönt, ja. Nej, det får man inte, men vi får säga det. Mr. Fillet twice. Du får säga twice gånger alltså. Twice. Drop the base. Can I have gegga engelska? Ja, en till. Blocks behöver jag så. Drop en till. Han har punchbow, han är vårt lag. Jävlar den dumma här. Alltså vi behöver blocks. Japp, yep, jag har en sak plus 14. Jag får hälften av det. Japp. Yep. Please. Det ligger där, men hämtar inte det om du inte vill det. Alltså, vad gör du? Vadå? Oj. Det ligger där. Du bara... Va? Vi gör en trappa då. Varför då? Så alla kommer upp. Så att jag slutar min trappa. Hej då. Bygg bara så att det blir som en trappa här sen till slut. Stoppa. Ett upp. Så. Oh. Nej, vänta. Nej, gör inte det. Vi ska göra en trappa här. Så att, vänta lite. Ska ett ner här. Så gör vi så. Så går vi upp här. Skjut dem. Okej, en med ganska bra. Åh, vad fega. Du skjuter, jag har inget. Hur många pilar är du kvar?
Har du någon pickaxe? Nej. Inte heller. Vänta, ej skydda mig, jag köper en pickaxe och deras villager. Nej, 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 nej. Okej, han har knockback, han har knockback sheet, han har knockback sheet. Nej, han är bara bra. Ja, de är snart döda. I försvinner tre liksom. De är döda. Yep. Yep. That's how we do it. That's how we do it, friends. Så det var allt för denna videon. Så ses vi nästa video. Ciao. Glöm inte att tumma upp, subscribe för att se mer. Så ses vi nästa avsnittet. Hej då. Thank you.